förstår. Jag vill aldrig bli vd. Jag ville vara fri som farfar. Jag svor att aldrig bli lika blind. Av Manuel lärde jag mig att öppna upp. Lärde nödvändigheten av barnets tillit och troskyldighet i den skapande processen. Av Umberto lärde jag mig också mycket om falskhet. Vem var din första ledare? Fel. Din mamma. Hur var hon din mor? Var hon rättvis, schysst? Eller var hon den befallande typen? Ja, si, ja, så! Jag började gilla det. Synen på mig själv som en samlande kraft. Jag hade nu redan 120 unga människor som ville ha min hjälp. Och jag tog mig an dem med samma kraft som farfar tog sig an timret i skogen. Okej. Vad är egentligen ett bra ledarskap? Svar, det beror på. Du måste anpassa tömmarna efter den häst du kör och efter terrängen. Strama till när det behövs och släppa efter när du kan. Hade mina visioner om mig själv som chef. Den gode herden. Umbertus motsats i allt. Privilegier som jag förr tyckt var brackiga. Tog jag nu för granted. Självklara. När fanns tid att kliva av från sitsen? Aldrig. Gå in i stugan, samla sig och komma ner. Aldrig. Hästen räknar lassen, det är sanningen det. Men jag hade glömt att räkna mina. Upptäcktsresande Dr. Livingstone, I presume. Ja, jag hade verkligen rest, utforskat nya kontinenter på mitt sätt. Som dirigent kunde jag vara fast, orubbligt precis och samtidigt lyhörd.